Alltså, var det bara på? Det är bara annan, hörde du vad? Gira mot flaskan. Bra, Gora! Thank you.
Sandmann. Das ist also nicht nur der Ah!
Yes. Compré un
Thank you.
Armin! Thank you.
Inte bra tamma. Varför har de bråttom? Varför bråttom? Varför? Vi stressar oss själva. Inte där! Titta på bollen, killar! Öppna det. In, gå in igen. Thank you.
Hola. Suelta, man.
London, ne bo mezi. Bakom mina anpassar. Lycka och ställa ner här. Bollen stilla ner. Visar du repressen? Aldrig sett oss. En till. Thank you.
Pressa, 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 släpp igång! Vi är med, vi går! Kör bort du vill ha! Visa, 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 visa! Bra! Kom igen, bra! Hela hem grabbar! Kom igen, visa! Lägger vi tajt, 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 tajt! Tajt, tajt, tajt! Run
Hugo, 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 det er tre av tre av målene. Det er tre av målene. Men Adam gjorde først da. Sen Jonathan. Sen Basse. Basse. Kolla spelarna. Bråka där framme. Rörelse grabbar! Rött! Visse! Lugn, Alfred!
Bra Nathan! Det är min sista gubbe här. Adrian, du kör det här. Det är du! Adrian, vi är. Thank you.
Kom igjen, Jonathan! Nej. Det är inte.
Sten, okej nu killar! Ja, varsin grabbar! Robert Armin! Bra, stanna där! Ja, vi får måla ut där.
Upp, stopp, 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 stopp! Jonathan, stopp! Varför passar du så här? David, akta rygg, David! Jonathan, Jonathan! Vi ska ju kissa i julmålet också. Kom igen, Oskar! Fort där, snabbare, kom igen! Vilja! Vilja! Vilken har blivit här, mitt råd? Gå på Armin! Sätt igång killen! På Armin! Vänta! Armin! Man! David, ryck! Ta i grabben, ta i! Akta rygg! Domare! Var? Armin! Armin! Alltså det är ju farliga attacker där. Bra, åka! Var med Oskar också. Vänd rätt, Jonathan, vänd rätt! Släpp och gå! Din Martin. Kör! William! Man kan spela nära. Vinden! Vinden! Domma! Här! Kör igång nu! Det tar ju en evighet för dig. Häng med den! Häng med den! Hey. Jonathan, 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 Jonath
Sandor. Kom igjen, gutten! Kom igjen! Bra, Sandor. Hendene, Roman! Hei, hei! Bra, bra, bra! Armin, den hiç gibi sen ya. Aa, ben kendim ayı nasıl gör? Ben hiç gibi sen. Aa, sen de ikili doğar. Dek edin. Hey! Vades! Kova durma kareli. Hala nizik. Hey, kop, kop. Kıvı, kıvı. Kıvı, kıvı, kıvı. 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 Stop, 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 stop! In der Armin! Du hast Hände, ne? Komm her, du lässt ihn, der Lüge! Komm her, Grabe! Da, du Mann, komm her! Komm her, komm her, Grabe! Stop, stop! Ich hab mich hier hier vor, ja. Stop! Stop! Ser inte så konstigt. Det är en bomb. Stopp. Stopp. En kul. Stopp. Ta varsin grabbar. Det tog snabbt väl. Jag vet inte. Stopp. Stopp. Bra! Men jag hoppas Jonathan, snabbt! Bra! Spela hem snabbare! Bra, bra! Hej! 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 Kör vi killar! Tackar! Vad var det då? 20 spanska alltså swisha för bensin och Madrid. Jag har blivit osäker. Kom igen! Kom igen! Direkt!
Hannes! Hannes, snabbt! Nej, kan jag inte, det är så jävla... Alvin! Mot målvakt, stenhård på målvakt! På målvakt, gå på målvakt! Stenhård! Snabbt, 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 snab
Det är bra, Adam! Kliv in, Oskar! Gå på! Sebastian!